skolproblem, omgicks med dem. Också föräldrarna kunde ringa när de inte gick upp på morgonen. Då gick jag dit 8, väckte dem ur sängen och tog med dem till skolan. Men då fick jag en helhetsbild. Och det konstiga är det här att han kommer till skolan och då har han på sig skolglasögonen, om vi ska kalla det så. Och då blir han jämförd med de andra eleverna i den här arenan. Det funkar ju för Maria, Johan och Matilda. Det är samma skola, samma rektor, samma läxor, samma förutsättningar. Men det är någonting som inte funkar för Martin, kan vi säga. Och, men sen så följer vi med Martin på fritiden. Och då berättar han att han har lånat pengar från någon äldre kille för ett halvår sedan. Han sitter i baksätet i en bil och då sitter två stycken killar där framme och pressar honom på att han ska sälja droger för att få bli kvitt den här skulden som aldrig försvinner. Han har ju ingen uppfattning om hur mycket det som är kvar av skulden. Han vet bara att han måste fortsätta sälja och sälja och sälja. Han säger så här att varje gång jag går ut ur bilen så spyr jag alltid en gång och jag känner hur det bara huvudet snurrar. Sen så följer vi Martin hem och då är det 9 syskon. De bor i en 2-3 och finns inga sängar, det är madrasser överallt. Och ibland så blir det så här att han kan vara borta en dag. Föräldrarna har inte märkt av honom. För mamma kanske öppnar dörren och säger det är mat och så sitter 3 och spelar tv-spel. Men det kan lika gärna vara 4 som sitter och spelar tv-spel. Och vissa dagar så kommer han hem, så är det någon annan bror eller syskon som har gjort någonting, då får han skit för det. Eller så har läraren eller någon ringt hem och sagt att det har hänt någonting, så får han skit för det. Och så följer vi med honom 2 till skolan. Och sen så står han där med allt det här i bagaget. Och sen så händer det någonting litet för oss andra som är jättestort för honom. Och då spricker det ju, va? Och då kanske han slår sönder en ruta. Och så säger de, alltså vad är det för fel på Martin? Han är ju sjuk. Det är kanske inte han som är sjuk, det är hans omgivning som är sjuk. Och det är liksom att man måste få ett helhetsperspektiv. Och följa dem och se vad är det som händer. På fritiden, hem, skola, och det är så mycket grejer runt omkring. Oftast de här som har problem i skolorna, det är inte skolrelaterade problem. Det är vad de har med sig i bagaget. Det är bara att där är de är tvingade att komma dit. Och där så stöter de på andra människor och kan få utlopp för sina känslor liksom. Och då krävs det inte mycket för att de här ska explodera. Och då, om jag går tillbaka till det här med stängda dörrar liksom, att man märker liksom att ja, skolan stänger dörren, ja, nu har du gjort fel, du blir avstängd från skolan eller du blir avstängd från fritidsskolan för att du inte skärper dig. Och då förlorar vi de här, för att i skolan, det som är bra i till exempel högstadiet, de har ju skolplikt. De är tvungna att vara där och vi ska finnas där som en resurs för lärarna, för skolan, och se dem och bekräfta dem och fånga dem och ge dem kärlek och respekt. Och det är där det handlar om. Och vi kommer säkert gå in på det lite djupare. Vad är kärlek och respekt? Men att vi bekräftar dem att de finns. För annars är det risken att de försvinner från skolan. De försvinner från fritidsgårdarna. Och så de kommer aldrig i närheten av föreningsliven. Och man hör liksom att, ja, jag ska inte säga, men man hör att samhället säger att de skjuter in väldigt mycket pengar. Men de kommer aldrig fånga den här målgruppen, för att de är redan uteslängda från alla de här ställena. Fritidsgården, om de får ännu mer pengar, betyder inte att de kommer fånga den här Martin, för att han finns ju inte där. De hänger utanför köpcentret och de här. Vi behöver folk som hittar dem och fångar upp dem, de som befinner sig i farozonen. Och någonting annat som vi har märkt är att det här gängrelaterade brott har ökat bland yngre. Alltså att vi ser 14-15-åringar spelar fotboll och sen är det någon som trampar på hans jacka. Och då går han och säger att han är bötfälld. Och vad är det för något? Ja, men alltså han gjorde fel mot mig. Och jag har rätt att sätta en summa på hans felsteg liksom. Och vad händer om han inte betalar? Ja, men då får han lämna sin mobil som säkerhet. Vi pratar om personrån, utpressning. Och sen när de väl kommer till nästa steg, när det handlar om gängkriminalitet, när de blir lite äldre, då är inte övergången så stor. För de har redan känt av den lite grann
i högstadiet där. Och sen, så då blir det istället för 250 kronor bötfällning, då är det 25 000 kronor bötfällning. Och istället för mobiltelefonen som säkerhet, då är det bilnycklarna som säkerhet. Så det gäller att fånga dem i så tidigt skede som möjligt. Mm. Det verkar som det här, just det här att många människor bötfäller, alltså ett sätt att få in pengar egentligen. Egentligen är det ju stöld. För det är väl en civilrättslig fråga i så fall om det är någon som har gjort en orätt under stämningsförfarande. Och Håkan, motverkar här, har vi någon plan för det här? Det verkar inte alls bra det vi hör egentligen. Nej, det är inte bra. Men som tur är så börjar ju samhället sakta vakna och se det här. Tidigare var det mest polisen som fick tala om för andra hur det var. Men vi har just blivit klara med ett projekt med sociala insatsgrupper som har verkat under 1,5 år. Och där har man inte öppnat den allra viktigaste porten av dem alla. Och det är sekretessen som har rått i Sverige. Vilket vi länge som poliser tycker var väldigt besvärande. För poliserna möter familjerna tidigt. Och de vill ha hjälp med sina unga. Och vi har skrivit till socialförvaltningen. Och sen har inte vi fått höra något mer och skriver igen. Med sociala insatsgrupper har man jobbat med samtycke till att bryta sekretessen. Och det har öppnat möjligheterna. Också så att en sån här ung kille inte ska kunna ljuga sig igenom på olika ställen. Och vi har inga som helst problem att få samtycken. Och det är lite lustigt att vi har under 30 år, eller de 37 år jag har varit polis, så har man trott på det här och liksom inte ifrågasatt. Och det blir man lite sur på. För det visar sig nu att samhället har jättefina resurser bara man pratar med varandra. Så vi har haft goda resultat på 1,5 åren och jag tror det kommer att permanentas nu. Det går inte att gå tillbaka till de här sekretessdimmorna längre utan. I och med att de skriver på samtycke så kan myndigheter och hjälp, eller ja, vårdgivare prata öppet med varandra. Polisen följer upp då under den tiden när ungen är med i den här sociala insatsgruppen. Om det till exempel om de anmäls för brott igen så talar vi om det direkt. Vi vet vilken person som ska ha det här. Då agerar de mycket snabbare än tidigare än att det ska gå någon slags pappersväg mellan olika myndigheter. Så det här är jättelovande start på att vi ska... Att ungarna blir sedda tidigare av fler och får hjälp mycket tidigare. Jag träffar många kriminella som undrar varför gjorde inte någon något i början. Och jag förstår att de undrar det. För en satsad krona eller timme på ett barn är mycket mer värt än att du sen ska få någon. Det är betydligt svårare att få någon att hoppa av från ett gäng. Kanske efter en rätt lång kriminell karriär. Som i sig kostar otroligt mycket pengar. Vi pratar väl minst 20 miljoner här. Men här sitter olika myndigheter med sina egna påsar pengar och tycker de har för lite. Det finns inte för lite pengar i det här samhället, utan det handlar bara om att samordna det här på ett bra sätt. Så ser vi ungarna också tidigare. Det verkar vara att, som ungdomsområden säger, att en helhetsbild över unga människans livssituation, att inte bara punkta kanske bara i skolans värld, för där ser man ju tydligt, de kommer ju dit så att säga, och då försöker man hjälpa eleven i skolan, men det är också bakgrunden. Ja, men, för mig, hungrig då kanske så eller måste man ha ju mat. Det hjälper inte att ha en kurator som pratar om att han bör äta, att han måste ju få mat också på något vis. Precis, det är därför det är så bra med det här att det blir en öppenhet, att polisen talar om det här. Det är ofta skolan eller polisen som ser det här först och sen går det vidare då. Nu, bara det att till exempel nu har vi ögonen på ungarna dygnet runt. Alltså jag är tveksam till om det går att hjälpa folk mellan 8 och 16 på dagarna. Då har du inte den här hela bilden hur den här killen, ja, vilken miljö han vistas i. Där har ju polisen en fördel att de ser dem ju när inga andra har gjort så att säga. Vi ser dem i deras miljö och då har de också haft möjlighet att bygga upp ett förtroende. Så motsatsförhållandet kanske inte är så starkt som man tror mellan unga kriminella och polisen. För vi finns på plats när de är igång. Man tänker ju att unga människor oftast är med i föreningar, de spelar fotboll eller basket och idrott eller scouterna eller vad de håller på med, och då har de en social gemenskap. Och även andra vuxna som ser dem, om inte föräldrarna gör det, så syns ju fritidsledarna eller de här idrottsledarna och föreningsledarna ser ju de här unga människorna och de kan hitta sin plats. Det finns ju i kyrkorna, det finns många, men det verkar som att de här ungdomarna slinker ur nätet så att säga. De fångas inte upp av någon av de här traditionella föreningslivet som Sverige var väldigt duktig på att ha ett viktigt och fint föreningsliv som både när det är idrott och annan verksamhet och, som gör att de blir sedda och bekräftade och synliggjorda och deras framgångar och sorger kan då delas med övriga. Men de här verkar slinka ju nätet. Det är nästan så att det här gängen blir någon typ av substitut för just en sån här
i föreningsliv. Det nästan blir en liten förening i sig som då ungefär bekräftar och lyfter upp och idealiserar sina idoler och stjärnor. Vad ser ungdomsförbundarna? Är det en bild som... Ja, alltså, jag skulle inte vilja säga att de slinker ur... Det är snarare att de blir utestängda. Det är där som är problemet. Alltså att jag känner att man vet riktigt inte hur man ska hantera problemet, om jag ska kalla det för. För egentligen, vi pratar om att ska vi hjälpa dem så måste vi identifiera problemet. Se vad är orsaken. För många gånger så träffar polisen, socialen, lärarna, många av de här olika aktörerna träffar dem i deras handling och konsekvens. Och det är sällan som någon sitter och funderar på vad är orsaken, som den här killen Martin som jag beskrev. Det var ju så självklart för mig när jag såg att den här killen har kaos runt omkring sig. Det är inte konstigt att han beter sig så här. Men man måste se honom, alltså se problemet och inte hur mycket. För nu, jag läste nyligen liksom en artikel där man pratar om att ska man gå in och förbjuda gäng och förbjuda gängsymboler. Och då tycker jag, har man verkligen tänkt till? Är det verkligen identifiera problemet? Aha, så det är precis som att tro att bara för att det är brottsligt att göra, eller bara för att det är straffbart att göra någonting kriminellt, så slutar folk göra kriminella saker. Och det är ju inte så. Och det kommer inte funka heller om man bara gör det olagligt att vara gängmedlem. Om inget annat så blir det bara mer spännande för den målgruppen som söker sig dit. Alltså vi måste fundera på varför blir det så här och hur kan vi stötta den här individen där han är. Och inte, för jag tycker att det är väldigt pappersstyrt idag. Liksom. Det är väldigt byråkratiskt. Alltså man, ja, men våra målgrupp är 13-25, säger den ena. Och den andra, ja, men som sociala insatsgruppen. Nu så Linköping är ju otroligt, sociala insatsgruppen i Linköping ligger i spetsen kan man säga. För de har, jag ska inte säga struntat i det, men de har sett människan först. Och jag fick ju själv hjälp när jag lämnade den kriminella världen för ja, 2 år sedan. Och det var ju människor som såg mig, som Håkan när jag gick och pratade med honom första gången. Att han såg mig och mina behov och försökte hjälpa mig. Men om han hade gått efter deras papper så vi stämmer det Håkan att det är 13 till 25 som ni ska rikta in er på eller? Ja, 15 till 25 sades det i projektet, okay. Men vi såg det bara som en slags riktlinje. Det kan ju inte vara så att bara för att en är 25 år och 2 månader så säger man att du är inte vår målgrupp. Mm. Så behandlar man inte folk. Så, nej, så är det. Som man inte blir alltså blind på det där, för att det blir så här, ja, som om man är 26, är man avverkat då? Alltså, jag var 27-28, så jag är utbränd. Det behövs, jag kan inte tillföra någonting. Fast jag är fortfarande människa och jag är i behov av hjälp. Så att jag känner liksom att är det någonstans vi måste börja jobba, det är där att vi måste börja öppna dörrar istället för att stänga dem. För hat föder hat. Man måste bekämpa det onda med det goda. Annars blir det bara tillfälliga lösningar. För det finns en annan debatt liksom där man pratar om förkorta strafftider. Men sen så har vi kollat också att ja, statistiken från kriminalvården ser ju inte så bra ut för gängmedlemmar som åker in. Det är väldigt högt, 80-90% är det återfall. Så om innehållet inte är bra, vad spelar det för roll hur länge vi sätter in dem? Är det att polisen kanske vill ha en paus från den här individen i 4 år? Och eftersom han en gång har åkt dit blir han lättare att fånga igen. Eller ska vi börja kolla på vad är problemet och hur ska vi hjälpa honom? Och hur ska han få vård när han väl sitter där inne? Så att det inte blir bara stängda dörrar. Vi måste börja öppna dörrar. Ja, här är ju 2 frågor som väcks som vi ska försöka belysa lite grann. Vad är orsaken och vem har ansvar för att stötta barn som är utsatta egentligen? Men innan vi gör det så ska vi få lite mer musik. Vad kommer vi få höra på nu? Ja, jag tänkte att vi skulle lyssna på en kille som heter Jacko. Och eftersom jag jobbar väldigt mycket med ungdomarna så vill jag lyfta upp ungdomarnas perspektiv. Och här är en till låt som visar hur de har det i området och hur de upplever sina områden.